uppåtgående att jag har hinder. Det var inte alls lika många. Det var nämligen det allra första vi lärde oss. Att gör man någonting som går upp ur marken så måste mekaniken tåla så otroligt höga krafter. Så det är inte ett bra sätt att göra det på. Så vi vände på det. Det här är alltså ett fordon som kör för fort. Och då har den här luckan fäst ner och fordonet kommer dunsa in i en kanten som är där. Det byter mekanik alls i den kanten, vilket gör att det är mycket robustare system. Det är inte terminologi. Det finns en rapport från VTI som skiljer på aktivt dynamiska farthinder, passivt dynamiska farthinder och statiska farthinder. Statiska farthinder är den här vanliga drivkraftsindikatorn som man ger. Passivt dynamiska farthinder beter sig olika beroende på till exempel tyngden på fordonet. Medan aktivt dynamiska farthinder de mäter hastigheten på fordonet. Och när jag pratar om aktiva farthinder så menar jag aktivt dynamiska farthinder. Det fungerar så här. När det här fordonet kommer in i mätzonen så avgör systemet om fordonet kör för fort eller inte. Kör det för fort så fälls luckan ner. Kör det inte för fort så ligger luckan plant med vägbanan och ingenting händer. Lite resultat då. Så här ser 85-perspektiverna ut på de platser där hastighetsgränsen är 30. De här systemen finns platser där hastighetsgränsen är 30, 40 och 50 i dagsläget. Jag ska förklara. Första perioden här, det är den första månaden efter att varje hastighetsfartinne har aktiverats. En månad långt. Andra perioden är 6 månader efter aktivering, en månad långt. Och den sista perioden är i november förra året. Och då har alltså de olika farthindren varit aktiva olika länge. Den första startade 2010 och sen har vi med här som startade i augusti 2018. Så att de har varit med olika länge. På första delen där så ser vi att det är ganska många som har klumpat ihop sig med 85 perspektiver och 35-40 någonting. Sen har det tryckts ihop lite mer och i slutet så ser vi att det är en spridning. Och det här beror på då att de här längs ner. De är installerade i banorna i pulsstationen på Öresundsbron. Och där är det så att 2014 så installerades det i 4 banor. Där man bara kunde köra om man hade en transponder. 2016 så installerades i de andra 5 banorna och så gjorde man om så att man kunde köra vilken bana som helst oavsett om man hade transponder eller om man skulle stanna och betala. Och det innebär då att de banorna som körde igång 2016 där folk stannar och betalar, där blir det väldigt låga hastigheter. Och sen de banorna som har varit igång sedan 2014 och de har liksom krupit ner oss där. I 2018 eftersom folk stannar och betalar dem också. Så om vi rensar bort dem då, så ser det ut så här. Återigen, spridning i första perioden, sen har det tryckt ihop sig mer, sen så blir det mycket närmare i 85-perspektiverna nu i november 2018. Så om vi tittar lite närmare på november då, så har vi 2 stycken där som ligger lite över, och så har vi en som ligger lite under. Men de andra har klumpat ihop sig minst 30. Det vi har sett är att på de allra flesta platserna så landar 85-perspektiven efter 6 månader till ett år på hastighetsgränsen plus minus 3 km i timmen. Och det är de där inte. De 2 översta, det är de andra forskarna som installerades den ena 2010 och den andra 2012. Och de är på plats här i Linköping, utkanten av stan, där hastighetsgränsen är 30. Och de har varit inställda på 35. Så man kan alltså ställa in i det här systemet vilken hastighet de ska aktiveras på. Så även om hastighetsgränsen är 30 så kanske man ställer in aktiveringen på 32 eller så här. Och de här har då varit inställda på 35. Så har vi ändrat att det ganska nyligen så att omställningen har inte riktigt kommit med här. Sen har vi den nedersta linjen där som är lite låg i råd. Den är nere och sniffar på 26 ibland. Och det beror förmodligen på att det ser ut så här. Det är ganska dålig sikt, det är ett stort staket och så ligger det en skola in där i höger, det är en trafiksignal lite längre fram. Så det är bara bra om det går lite långsammare. Så här ser det ut på hastighetsgräns 40. Och där ser vi också en ganska stor spridning i början, den tryckte upp till lite efter 6 månader. Och sen har vi lite förändring även där i november.
Så om vi tittar på de översta två, den var grön och den var blå, så är de installerade på en plats i Australien där det är lång raksträcka, två filer i samma riktning. Det är bra sikt, jättebrett och fint. Och så är det bara 500-600 fordon per dygn. På alla andra platser så är det minst 3000 i HDT. Men på de här platserna, det är de två, så är det bara 500-600. Det innebär att de allra flesta är fria fordon och påverkar inte varandra. Medan vi ser att på de andra platserna där det är fler fordon så räcker det med några stycken eller kanske ganska många har kört där någon gång innan, har upptäckt att det här är en gång jag kör fort och så har de flatchers här skötgöring. Här kör jag, det är vad man ser. Och det innebär att de påverkar de som ligger bakom så de inte kan köra för fort utan att köra på femstivaren. Så man får någon sorts dispersed behavior liksom där man påverkar varandra och får ett bättre beteende. Det ser vi alltså inte att vi får där i Perth på de två. Sen har vi två stycken som ligger lite längre ner där. De är på den här bussen. Och här är urvalet av tid som påverkar varför den ligger så långt ner. Så om man tittar på resten av året, vintern och över, så ligger de lite högre upp. Och det beror på att i november, när man åker upp för det här, så får man solen rätt i ögonen. Om man åker från andra hållet så får man solen rätt i backspegeln istället. Så där är det bra om det går lite långsammare i just november och oktober. Och så framåt våren när det är samma rent upp så igen. Men när man pratar om aktiva farthinder så ska man inte bara tänka på andelen fortkörare och 85-persetyr utan det handlar också om trafikflödet. I vanliga fall så har man någon sorts normalfördelningskurva, ganska många kör för fort. Men det vi är ute efter är det här. Så många fordon som möjligt i så lite hastighet som möjligt. Då får vi ett jämnt trafikflöde. Det är bättre för miljön. Det minskar både bränsleförbrukning och utsläpp och bull. Om alla kan köra i en hastighet. Och med det här systemet så får man alltså köra på rätt sida av hastighetsgränsen. Samtidigt som utryckningsfordon kan fortsätta att köra i den hastighet de behöver. Och det är att jämföra då med statiska lösningar som är mycket tuffare mot de tunga fordonen. Där bussar, lastbilar och i vissa fall utryckningsfordon måste köra mycket långsammare för att ta sig över de här statiska eller förbi de statiska lösningarna. Och då har vi tittat på hur det ser ut också när vi har installerat aktiva farthinder. Och vi hamnar där vi vill ha. Vi tvingar inte någon fordonstyp att köra mycket långsammare. Utan de allra flesta kan hålla sig på rätt sida av hastighetsgränsen. Och nu hinner jag inte gå igenom andel fortkörare här, men de som är på fel sida av hastighetsgränsen i den här kurvan representerar ju då de som kör för fort. Och det vi kan se är att de är inte så himla många. Och de ligger ganska nära hastighetsgränsen ändå. Så vi är liksom inte borta på 50 och siffror, utan de ligger här vid 35 på sina ben. Och det här ser vi samma sak, oavsett vilken hastighetsgräns det är. Så det här är från platsen där det är 50. Och den som var jätteuppmärksam före det såg att när jag visade 85% för 30 km/h så var Hammarskjöldsväg eller Uppsala var med där också. Och nu är de med på hastighetsgräns 50. Och det beror på att i Uppsala, där de här tre finns installerade, så är hastighetsgränsen måndag till fredag 7-18 30 km/h. Övrig tid, alltså kvällar, nätter, helger, då är det 50 km/h. Om vi tittar på de här tre kurvorna så ligger de ganska långt bort från 50. Och det är förmodligen då för att när man är van att köra på den platsen så är man van vid att man kör där när det är 30. Och då håller man sig närmare 30 även fast det är 50. En annan sak vi har lärt oss är hur de här ska placeras i förhållande till passagen. Avståndet mellan luckan och passagen behöver vara 5-10 meter någonting så att man hinner reagera shit nu händer det något och så flytta fokus till passagen. Annars så hamnar vi i det här, om den ligger för nära så kan vi bara fokusera på luckan och missa de gående. Det är bra med fugen är nästa lärdom.
vi vill inte råka ut för att någon ser att Lundhavs residens kör visning och så kör de över på fel sina vägen. Och det gör det för mina cyklister att avskräcka från det. Om man har blandtrafik, eller inte har en jättebra cykelbana på sidan av, så behöver man lämna utrymme och gärna markera utrymme på sidan av luckan för cyklister. Och det här lärde oss. När vi har en utsvängande väg så måste vi ha tillräckligt långt avstånd från luckan för att vi ska kunna mäta även, alltså fånga upp med radarn, även de som svänger ut. För annars så råkar vi på det fallet att vi svänger ut dem och så kommer någon från nerifrån där som kör fort och då fälls luckan ner fast den som svänger ut inte kör fort. Så i det här fallet så hade det varit bättre om man hade flyttat passagen närmare gångvägen eller utsvängande vägen och lagt luckan innan korsningen istället. Och så måste man då tänka på att den ska inte göra precis korsningen utan lite innan så att svängande fordon inte behöver svänga på själva luckan. Och då för att det inte ska bli för långt mellan luckan och passagen så ska man då inte vilja liksom gasa upp för mycket innan man kommer till passagen så vill man flytta passagen närmare så att det inte blir för långt däremellan. Så det har vi att göra med. Fråga på det. Ja, det är mycket lite frågor. Ja, det är en det är såklart inte. Det är ganska mycket utrymme under luckan så att all skit och snöslask och sånt som kommer ner det kommer inte åt mekaniken utan det har plats att ligga där. Sen är det också så att det kopplas till dagvattnet så att det som kan rinna det rinner ut. Och så sitter en kamera där nere under som vi kan titta på ifrån vårt kontor. Och då kan vi se om det är mycket snö eller så i lådan under. Och då kan vi köra igång värmesingen som är där så smälter vi bort det. Och i och med att luckan ligger plan för vägbanan i utgångsläget så är det liksom bara att plugga rakt över. Och här i stan så saltar de jättemycket. Och det är ju så grejer. Det har inte varit några problem. Vi har en transonderlösning så att vi kan göra en bakre utryckningskolon. Men det är också så att i skillnad från en busskudde, när en ambulans kommer till en busskudde så kommer ambulansen att gå sönder om den kör i skjutning. Medan på den här sidan så gör inte ambulansen det, utan den kan köra i skjutning då utan att den liksom skapas. Men vi gruppar. Det är ju liksom det är fysisk påminnelse, det är inte en smaka i magen liksom, utan det är bara ett förskärpning. Och det är ju okej att sitta i en ambulans där det händer. Och sen när de kommer tillbaka och har hämtat en patient med märksskada eller någonting och de behöver ha planväg för den patienten, då kan de ju bara köra i den hastighet som alltså hastighetsgränsen är. Så får de planväg. Vi vill ju slippa stänga av vägen. Vi vill ju inte störa trafiken. Så att vi optimerar för att man ska räcka med att man gör ett underhåll en gång per år. Så är det smuts på plats så kanske man behöver göra det två gånger per år. Men underhållet är i princip bara att man stänger av vägen, öppnar luckan, gräver ut det smuts som ligger kvar i botten. Och så smörjer man inte lager och vartannat år ungefär så byter man inte slitdelar. Men det är, i och med att vi har den där kameran under och vi har lite sån automatiserad övervakning
så får vi veta om det är någonting som är skumt. Och då kan vi sätta det i standby eller så kan vi titta på kameran och se vad det är för någonting. Och så kan vi planera en service så att vi stör trafiken så lite som möjligt. Men har ni haft någon worst case scenario? Worst case är ju om luckan åker ner och inte kommer upp igen. Och då är det ju automatiken, alltså säga att det blir strömavbrott precis när luckan är nere. Då tar sig luckan upp automatiskt när strömmen kommer tillbaka igen. Men det som kan hända är ju om motorn brinner och kedjan går av. Då har vi en akutorganisation, alltså oftast är det de som hanterar trafiksignaler. De kan åka ut och så kan de dra upp luckan med låsa och vinkla av det. Och då kan vi planera en service återigen så att vi inte stör det egentligen. Men det här händer ju ytterst sällan. De här refugierna för att förhindra att man åker på annat sidan, är det på förekommande anledning eller är det preventivt? Det är preventivt. Kamerabevakningen, är det en ständig bevakning? Driftmässigt, alltså systemet är uppkopplat hela tiden mot typen den här kameran, den är igång igen. Vi kan bara logga in i vårt system och titta alltid. Så. Men den är ju under luckan, så man ser ju ingen in av fordonen. Ja, ja. Vad sa du? Ja. I och med att den här radarn mäter alla fordon, alla fria fordon i alla fall, som kommer förbi, då får vi hela tiden en statistik både på antal fria fordon och andel fortkörare och hur de här kurvorna har visat på 5 pälsen 10 och vi får medelhastighet och hastighetsfördelning och så. Sista frågan, ja. Det är 225 000 till 310 000 per fil för vårdtalan. Och sen tillkommer det 150 000 per fil för installationen. Men sen är det, då har vi en teknisk längd på 10-12 år. Så att man får jämföra mot trafiksäkerhetskamerorna i riskklassen. Okej, stort tack. Intressant.